tänkte börja och berätta om min årslånga shoppingdetox som var startskottet för min medvetenhet när det gäller mode. 2009 så bestämde jag mig för att testa en årslång shoppingdetox. Det var då jag började känna att jag höll på att förlora kontrollen över min egen garderob. Jag kände också att min stil började bli allt mer otydlig och att jag blev mer och mer osäker på vad som egentligen var min stil. Och under den här perioden så blev jag också lite mer osäker på om jag verkligen var passionerad över mode. Och det var inte min situation som gjorde att jag inte saknade inspiration. Jag reste då runt till olika modeveckor i New York och Paris och här i Stockholm och hade jobbat som modejournalist i flera år och blev fullmatad med nya intryck. Och så det var inte det som gjorde att jag hade en så förvirrad bild av modet, utan det var någonting helt annat. Förändring är en del av modets natur, men under 2000-talets första årtionde så gick modet extremt snabbt. Modehusen började göra fler kollektioner än vad de har gjort tidigare och butiker började få fler och fler kläder oftare, så att en del butiker fick kläder varje vecka, vilket de inte hade fått tidigare. Dessutom var fokus på trender och vad som var nytt snarare än vad som var hållbart och bra i modet. Och i det här snabba tempot så var det svårt för mig och jag tror för många andra här inne att inte falla för frestelsen att köpa någonting nytt alldeles för ofta. Jag gjorde det och jag köpte också mycket. Om vi tittar på just slutet av 2009-2008 så köpte vi svenskar ungefär 24 kilo kläder och textilier per år. Och det här var ju en extremt hög siffra jämfört med vad det varit tidigare. Så var det alltså då jag kände att jag hade köpt alldeles för mycket McDonald's-mode och att min garderob var överviktig. När jag tittade in i min garderob så kunde jag inte ens få en överblick på vad jag egentligen hade. Så sommaren 2009 bestämde jag mig för att testa en årslång shoppingdetox. Det fanns inte då och finns fortfarande inget Viktväktarna för överviktiga garderober. Men om man tittar i historien så är den full av ofrivilliga klädransoneringar. Så jag bestämde mig för att testa en sån mitt under den här shoppinghysterin. Reglerna var enkla. Jag fick inte köpa något nytt som kunde klassas som kläder. Inte ens strumpor eller underkläder. Och i augusti 2009 så började jag min årslånga shoppingdetox. Under arbetet med boken Modemanifestet som shoppingdetoxen sen resulterade i så började jag läsa böcker från 20-talet till 70-talet om hur man har förhållit sig till konsumtion, mode och stil tidigare i historien. I New York så träffade jag en kvinna som heter Bonnie Slotnick som har en liten bokaffär i West Village. Och hon började förse mig med olika böcker som just tog upp det här ämnet. Bland annat så läste jag en broschyr som heter Make, Do and Mend som är en brittisk broschyr från andra världskriget som beskriver hur man kan göra om en herrskjorta till barnkläder. Jag läste också en husmorsbibel som heter Orchids on Your Budget från 1937 som beskriver hur man kan använda strumpbyxor som man inte längre kan laga som dammtrasor. Och när jag läste de här böckerna så förstod jag ju att modet var inte bättre förr, men tempot var annorlunda. Och jag förstod också att vi har aldrig haft så mycket kläder som vi har idag. Om man läser Värdinnans ABC från 1930 så står det att en rikhaltig garderob innehåller 2-3 klänningar. När jag började min shoppingdetox så hade jag 71 klänningar och jag tyckte ändå inte att jag hade en rikhaltig garderob. Vad upptäckte jag då under min årslånga shoppingdetox? Ja, för jag gjorde faktiskt den och jag lyckades och jag höll till och med ut i 14 månader. Det jag upptäckte var att jag sparade 13,5 dygn på att inte gå i affärer.
Jag insåg också att kläder från vissa tidsperioder har bättre kvalitet och tål fler tvättar än vad en del av de nutida kläderna gör. Jag upptäckte att jag inte har ett enda klädesplagg som är gjort i Sverige, trots att jag ser mig själv som en stöttare av svensk mode. Jag lärde mig att jag mår bra av att inventera min garderob och att jag känner att jag får koll på livet i stort när jag har koll på min egen garderob. Och sen så upptäckte jag också att en del av mina kläder ibland faktiskt passar bättre på mina kompisar än på mig. Och därför så har jag numera en delad garderob med flera av mina vänner. Idag ska vi prata om smarta garderober. Och det har hänt väldigt mycket sedan modemanifestet kom ut, vilket var 2011. Och så som jag ser det så hade vi ett första årtionde av trendfixering och shoppingfokus. Men nu har vi gått in i ett annat årtionde som faktiskt har medvetenhet som fokus, och vi har precis börjat där. Men det man kan säga är att på de flesta nivåer i modebranschen så är man angelägna om att vara medvetna. Och nästan alla modehus idag har någon form av hållbart initiativ. Exempelvis så finns det numera en utpräglad rörelse av närodlade kläder, och vi har ett begrepp som Made in Sweden igen, vilket är ganska nytt. Vi har också större insyn, vi modejournalister, i produktionen tack vare att fler och fler modejättar öppnar upp och blir mer transparenta. Vi har många märken som faktiskt ägnar sig åt återvinning och av avgiftning. Och senast igår fick jag ett mail från Greenpeace som skrev att Burberry har lovat att avgifta sina kläder. Och det här är någonting som jag inte ens kunde föreställa mig när jag jobbade med modemanifestet. Ikväll så kommer ni få höra en rad olika perspektiv på medvetenhet. Vi har den här härliga skaran med några av den svenska modebranschens mest framstående som kommer prata både om sina egna garderober och om hur olika märken förhåller sig just till ansvar och hållbarhet. Och först ut är Marina Kereklido som är stylist och designer. Det är väl synd att gifta den först och främst. Man kan avgifta snarare produktionen än avgifta i efterhand, lite svårare. Ja, hej. Jag trodde inte att det skulle vara så många initierade runt mode i det här samtalet, men jag är glad ändå. Det känns kul att se så många fina bekanta ansikten. Jag tänkte börja prata om vad är mode? Mode är ju ett sätt att uttrycka sig. Någonting som man bär och speglar sin tid. Mode handlar om tillhörighet. Man visar vem man är, man visar sin personlighet, man visar vilken grupp man tillhör. Och då är frågan så här, är mode hållbart? Självklart inte. Mode är trend, det är absolut inte hållbart. Om mode var hållbart så skulle ingen av oss överleva i den här branschen. Vi vill visa nytt. Vad hände? Vad är det senaste? Men mode är någonting helt annat också. Mode är stil. All mode är stil. Oavsett om det är stilfullt eller inte stilfullt, enligt vårt tycke. Och stil är hållbart. Stil är verkligen hållbart. Och jag tänker ibland så här, vad i mode är hållbart? Jag tycker design är hållbart. Det finns någonting med design. Och då pratar inte jag om kvalitet först och främst, jag pratar om design. Riktigt fint hantverk, alltså ett seende i ögat. När man ser formen som en skulptur, som en arkitektur. Design är hållbart. Design håller i minst 5 till 10 år. Och efter det så måste man gömma design i 5 till 10 år för att sen ta fram det igen. Och då är design hållbart för evigt. Så, och sen så handlar det om kvalitet ju också hållbart. Men de går inte alltid hand i hand. Men när man hittar design och kvalitet i ett och samma plagg, då har jag i alla fall hittat hem. Och på tal om det är frågan så här, hur gör jag?
personligen. När jag tänker på min garderob, för jag fick ju frågan så här, ja, kan inte du komma och berätta, hur tänker du? Och så tänker man så här, men gud, hur tänker jag? Jag tänker väl inte. Nej, men jo, jag tänker jättemycket innan jag köper ett plagg. Först och främst så tänker jag så här, är det här smickrande för mig? Ser jag bra ut i det här? Jag tänker inte så här, är det här trendigt? Jag måste också gå omkring i leopard liksom. Jag tänker bara så här, är det här fint för mig? Passar det min kropp? Och om det är smickrande så är det liksom, då bockar jag av det. Sen är nästa grej, tillför det, är det en stil? Är det här plagget en stil? Och om det är stil så är det nästa check. Och självklart när det både är stil och smickrande, då är det för mig en naturlig förälskelse. Och en förälskelse håller ganska länge för mig. Det går inte över så snabbt som de här vanliga förälskelserna. Sen så tänker jag också på hur man använder plagg. Jag tänker ibland att är det dyrt eller är det billigt? Man tänker så här, åh nej, jag har inte råd med den där tröjan. Jag kommer ihåg den här tröjan, när jag köpte den så tänkte jag så här, har jag verkligen råd med den tröjan? Och sen i efterhand så tänker jag, klart jag hade råd med den tröjan. Jag har haft den i 10 eller 11 års tid och använt den hur mycket som helst. Alltså per användning har jag verkligen råd med den här tröjan. Det var den här tröjan jag hade råd med och inte alla andra tröjor som efter en tvätt eller det gick inte ens att laga. Och de, eller så var de för extrema, såg inte bra ut så att man var tvungen att, nu anser jag att det här ser bra ut, jag vet inte riktigt vad ni gör. Sen så tänker jag mig att hur många av er har inte gått in i garderob? Man ska ut eller man ska göra någonting och så går man in och tittar. Man bara, garderob full med kläder, men jag har ingenting att bära. Vad ska jag ha på mig? Man tänker så här, nej, inte den och inte den och inte den och den är fel. Och det blir liksom en ångestladdad garderob. Och då, jag håller med dig Sofia, man måste rensa i sin garderob. Man kan inte ha 70 klänningar. För det är liksom 50 av dem är fel eller icke så smickrande och därför gör de att de andra 20 som egentligen är rätt syns inte, för att de drunknar bland de här 50 stycken som är helt fel. Så jag tänker så här, rensa. Jag rensar konstant. Jag försöker, jag har svårt att slänga. Jättesvårt att slänga. Så tänker jag så här, men den här fina, det var ju jättefin. Det kanske är någon som ser bra ut i den. Och så försöker jag kolla bland en hel släkt och vänner, vem ser bra ut i den här? Vem kan jag? Och det finns alltid någon som ser bra ut i något gammalt plagg. Och är det inte så att någon ser bra ut i det, så är det bara, det är liksom nästa steg i myrorna. Det går jättebra. Hur ofta rensar du? Ja, en gång i halvåret ungefär. Jag har vår och höst. Det får ju inte plats alltid. Jag brukar säga så här, jag har jättelite kläder men allting ligger ju packat i lådor där uppe liksom. Så hela våren ligger packat och det är också ett bra tips, för att när den där lådan med vårtoppar kommer ner så säger jag så här, men gud, den här var ju trevlig. Det blir liksom lite nya förälskelser igen. Och ibland så är det vissa toppar som får ligga kvar. Och har de legat kvar för många säsonger så är det så här, men nu är det dags att ge bort dig. Och det kan ha någonting, det kan också ha med stil att göra, det vi pratade om innan. Att det är liksom, man klippte håret, man fick en annan frisyr, man får en annan känsla på vilken stil man vill ha. Så passar inte det där in längre, fastän det var jättestilfullt och det var en superförälskelse. Sen har jag faktiskt en väldigt trevlig väninna som en gång i halvåret bjuder på fest. Och då är det så här, ta med dig det du vill ge bort. Så rensar man i sin garderob, så träffas man. Man ger bort saker till varandra. Man kanske hittar någonting, det är inte så säkert. Men huvudsaken är att ens kläder hittar en ny ägare. Så jag brukar gå runt där och försöka peppa folk på hur de ska ha det. Och hur roligt jag har haft i den där kjolen eller toppen som jag inte vill ha längre. Och så försöker jag ge bort de här plaggen. Och sen så bjuder hon på middag och det är supertrevligt. Och om man har tur så kommer man tillbaka med någon liten fin sak. Sen har jag en regel. En ut, en in. Man får inte ta in någonting i sin garderob om ingenting ska ut. Och det blir ju såklart ett problem när jag är Brunell-designer. Och varje säsong ska det komma in lite Brunell-plagg. Då blir det så, oj, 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 nu måste det bort. Jag har inte gjort den rensningen än förresten. Marina? Ja? Det kan jag glömma att fråga. Ja, ja, ja. Men idag har det blivit en helt ny marknad också på grund av Tradera, Blocket. Man ser ju liksom folk trada. Ja. Det är nästan drogverksamhet. Liksom. Mm.
uppgång i tunnelbanan står folk där och tar så här akneskrivning och sånt. Och, så det är mycket sånt idag, att folk verkligen på grund av alla de nya näthandeln och auktionsgrejerna på nätet, att folk verkligen gör sig av med mer än vad man kunde för. Visst man inte riktigt vad man skulle göra. Nej. Det här är ju jättebra. Jag menar, ibland, man kanske ibland inte... Alltså jag tycker det roligaste är om en kompis eller en bekant eller någon kan ha ens plagg. Det tycker jag är det absolut roligaste, att ge bort till en kompis eller familj. Men efter det så tycker jag liksom... Det, alltså, värdet sjunker ju enormt. Jag var ju liksom med så här en kasse till Lisa Larsson i SL kjol för 200 spänn. Jag menar, det är inte ens värt det. Så jag hittar hellre en person som jag känner som kan få den. För jag tycker liksom inte att penningmässigt så tycker inte jag riktigt att vi har det där värdet som man skulle önska att mode hade. Jag tycker att det liksom, det sjunker, det ser man ju. Jag menar, man fyndar ju på Bukowski som en galning liksom. Ja, men det är trevligt. Det tycker jag är supertrevligt. Och jag tror att nya generationer också van vid näthandel på ett helt annat sätt än vad vi kanske var som inte hade internet för 10 år sedan. Ja. Mm. Det tycker jag, absolut. Som Tupperware Party, klädbyta party, jättetrevligt. Supertrevligt. Ja. Och reglerna är ju att man tar inte med sig något av sitt eget tillbaks. Liksom. Det handlar inte om så här en mot en. Det handlar om att framförallt ge bort. Sen får man någonting tillbaka så är det liksom det ska bara inte bli någon klädbytarfest här, men du har med lite kläder, Marina. Ja, jag tog med lite kläder. Jag kom faktiskt, jag tror jag kom till den punkten. Jag gjorde så här, alltså det här är liksom typiskt. Idag skulle jag ju klä mig för att komma hit. Och då tänkte jag så här, ta på dig något dyrt som du har haft väldigt länge. Ta på dig något billigt som du har haft väldigt länge. Och ta på dig något nytt som du vill visa upp. Och då blev det den här kombinationen. H&M, Gucci och Dior. Nya säsongen. Det går att blanda. Jag tycker så här, jag är mycket för att man blandar gammalt och nytt och olika stilar. Så länge man får en stil. Sen behöver det är framförallt den personliga stilen som jag beundrar. Och tycker om. Och den är inte alltid modern. Det måste man ju också säga. Nu tänkte jag så här, jag gick in i min garderob och tänkte jag så här, vad ska jag ta med mig? Vad är det här? Och så tänkte jag tar med mig ett antal plagg som är svarta. Varför? Inte för att min garderob innehåller bara svarta kläder, absolut inte. Jag är mycket för färg. Men jag tänkte för att vi här ska kunna se på plaggen utan att sätta värderingar på tyg och mönster och färg, så tänkte jag vi tittar på silhuetten bara. Så då kom de... Oops. Då kom de här små... Oj, oj, oj. Nu håller någonting på här och glider av. Tack snälla. Det är också det. Det är inte alltid det sitter kvar på galgen. Jag tänkte så här att det här är en liten gissningslek också. Jag säger så här. Bunell, min första säsong. Jag tog en klassiker och gjorde om den. Det här är liksom vad som blev en modern klassiker. Säsong, ja, jag sa ju det, min första säsong, 3 år gammal. Sharon. Oj, en liten plastbit. Jag brukar ha dem i plast. Sharon Wachob eller något sånt. Några månader gammal. Nej, men jag kommer till punchline. Jag visar upp några kläder. Jag valde just svart för att ni inte ska tänka på mönster och färg. Jag har massvis med färg och mönster i garderoben. Men jag tänkte, om man tittar på svart så ser man mer formen och man förstår liksom den stilen som jag gillar. Liksom. Marni, kanske 7 år gammal. Marina Kereklino, 12 år gammal. Och jag tycker så här, modernare än någonsin. Gilla Roche, jag tappar alltid en fjäder vid varje användning. Utan ålder. Vet inte när den är gjord. Margareta Westberg, Tony Design. Alltså, det är kärlekar liksom. Yves Saint Laurent, edition 24.
Alltså en vardagsklänning, jag, liksom det spelar ingen roll vad modet säger. När jag kommer i den här så känner jag mig alltid välklädd. Margiela. Man kan inte ha liksom en garderob utan ett Margiela-plagg och en sån här fin smokingjacka kan man alltid ha. Yves Saint Laurent. Övertalade min man, köp den, du är jättesnygg i den. Och så hade han inte den. Så tog jag över den. Det är också ett bra knep. Ja, har jag gått? Ja, jag har vandrat runt. Det här är liksom min grundfilosofi runt hur jag tänker på min garderob. Until death do us part. Antingen dom eller jag. Tack. Om ni har några frågor. Kommer sen. Tack Marina. Bland er som sitter här i publiken så har en femtedel ungefär 200-300 plagg i sina garderober. En annan femtedel har mellan 0 och 100 plagg. Och de andra, allra flesta faller in i spannet 100-200 klädesplagg. Nästan hälften av er här inne inventerar er garderob 2 gånger per år. Så jag tänkte att vi skulle fråga dig, Elin Larsson, som är CSR-ansvarig på Filippa K nu, som är nästa talare. Inventerar du din garderob? Ja, men det gör jag. Det är nog 2 gånger per år. Jag körde en utrensning ganska nyligen. Mm. Hur mycket åkte bort? 2 påsar. Mm. Bra jobbat. Rejäla, ja. Ska jag ta vidare? Jag jobbar som har jobbat på Filippa K. Har jobbat där i 18 år. Och det här är ett citat från Filippa. Inspired by my own needs and those around me, I set out to build a brand that had substance and truth, not dependent on the superficial trends of the fashion industry. Och den här inställningen, den har funnits med oss från början och format oss och hur vi jobbar. Och vi är ett värdebaserat företag. Vi är väldigt starkt drivna av våra värderingar. Stil, enkelhet och kvalitet som genomsyrar allt vi gör. Allt ifrån hur vi designar våra produkter till hur vi agerar mot varandra, våra leverantörer, men också hur vi tar ansvar. Och att göra produkter som lever länge, det har varit vår strategi från första början. Göra produkter som lever länge, både i kvalitet och design. Och någonstans har vi sagt att produkten är kärnan i allt vi gör. Den ska kunna uttrycka våra värderingar och det vi står för. Så därför är det väldigt viktigt för oss självklart då att jobba med att utveckla och förbättra produkten hela tiden. Så i slutet av 2012 så gjorde vi en livscykelanalys på en av våra storsäljare tillsammans med Det naturliga steget. En trikåtopp i ekologisk bomull där vi kartlade. Nu syns inte bilden så bra för det är en ganska stor karta. Det är en komplex kedja. Men vi lyckades kartlägga hela livscykeln från bomullsfältet hela vägen till produktens öde. Och så gör man en hållbarhetsbedömning utav varje steg. Det var en otroligt lärorik resa. Det var både otrevliga och trevliga överraskningar. Eller inte överraskningar, men lärdomar och insikter kanske snarare. Vad förvånade dig mest? Det var dels hur pass mycket spill där i produktionsleden. Var en av de största. Sen också insikten av hur mycket vi klär på produkten själva. I form av hangtags, säkerhetsnålar, silkespapper, plastpåsar. Som gör att det blir en ganska stor påverkan totalt sett. Den här t-shirten. Men sen var det även positiva saker. Att spinneriet till exempel, de använde inga kemikalier överhuvudtaget. Det var bara vattenånga för att rengöra bomullen när den skulle spinnas. Och framförallt engagemanget hos flera av våra leverantörer. Att vilja vara med och förbättra. Och då, någonstans så landade vi här. När man hade sett den här kartan och så ser man allt var ju inte grönt. Liksom. Det var inte hållbart hela vägen.
Hur gör man då? Om man ska få hela den här och bli så hållbar som möjligt. Och då landade vi i någonting som vi kallar The Filippa K Circle. Och det här är ett forum där vi tillsammans med våra leverantörer ska ta fram produkter som är hållbara ur alla perspektiv. Det ska helst inte finnas något spill överhuvudtaget. De ska vara återvinningsbara. De ska ha så liten resursåtgång som möjligt. Det ska vara hållbara material, och då inte bara i grundmaterialet utan allting. Foder, mellanlägg, knappar, sytråd och även förpackning och hela det. Men utöver det så ska de självklart kunna leva länge vad gäller design och kvalitet. De ska ha en perfekt passform. De ska ha bidragande marginal. Det är ett jättespännande projekt. Och vi har börjat nu och tagit fram 3 produkter i trikå där vi har gjort den här resan. Eller vi har påbörjat den. Den är under en pågående process. Vi åker ner till Portugal på söndag för att ha workshops med våra leverantörer. Och tanken är att det här blir en läroprocess för oss själva också. Så att vi sen kan de lärdomar som vi får med oss ur det här, att kunna applicera det på resten av kollektionen. Och nu tar vi trikåtoppar. Sen är nästa steg då att säga, ja, men hur ser resan ut för ullplaggen? Hur ser resan ut för jeans? Och det här är ett sätt för oss att anpassa oss till cirkulär ekonomi. Där vi alltså rör oss ifrån de här linjära produktionsprocesserna, modellerna, där vi tar resurser i ena änden och så sen så hamnar det på sopberget i den andra. Den istället får till det här cirkulära. Vi skapar inga avfall. Alla steg i cirkeln är så hållbara som möjligt. Och just när man designar produkterna, att man redan i det steget har perspektivet att de designas och skapas för att skapas igen. Som konsument, hur kommer man veta vilka plagg som är en del av det här projektet om man går in i era butiker? Ja, vi kommer att märka ut det. Den kommer ha en liten symbol. Men det är inte syftet egentligen. För tanken är ju att det vi lär oss i den här på den här resan ska ju hela tiden appliceras ut vidare i alla våra plagg. Men de som ligger så här långt fram kommer ha en liten symbol på sig. Och de kommer lanseras i butik till hösten. Så det är jättespännande. Men det är inte bara produktionsprocesser som gör att man är en del av den cirkulära ekonomin. Utan att man även ser till att plaggen får, precis som du var inne på Marina, de får en chans att leva så länge som möjligt. Att de får en chans till ett andra och ett tredje liv innan de sen återvinns. Och därför är det ju, second hand-butiken är ett väldigt viktigt steg för oss i den riktningen såklart. Men det är också väldigt härligt att se, som vi har pratat om här, den här ökade acceptansen och intresset för att köpa second hand. Och jag håller inte riktigt med om att värdet, alltså att det blir så dåligt värde på produkterna när man säljer dem. Men de är inte så dyra från början. De är inte så dyra som början, det är sant. Jag pratar om de här riktigt dyra produkterna. Ja, nej men det är sant. För här får man ändå en chans att få tillbaka viss del av värdet från produkten. En renodlad second hand butik, så är det. Nej, men det finns de som har i sina... Nej, inte renodlad. Men det finns ju flera som... Ja, Boomerang har också. Ja, och sen finns det flera internationellt som också har samma teorier. Och det är ju bara spännande att det är så många som tänker i samma banor och att jag tror att det kan befrukta varandra. Absolut. Och jag tror att det finns affärsmodeller att hitta i det här. För att det går bra för den här second hand-butiken. Och det är jätteroligt.